Ja, det rullar ju på. Det är Filip Fastén som också har valt att tävla lite järvt med hästkött. Och det är inte alls så konstigt som det låter. Man äter väldigt mycket hästkött. Men vi kan faktiskt klämma honom lite grann på pulsen sen, just varför han valde häst. Det har vi aldrig frågat honom riktigt om. Så att det skulle bli spännande att se. Nej, vi frågar Filip sen om valet och om tillgänglighet. Det är inte så lätt att få tag i köttet. Men det finns definitivt kött som säljs till just restauranger. Yes. Har vi då drygt 10 minuter kvar. Det ni ser som är på väg och hamnar på tallriken, det är en hällstekt hästbiff med kolbräserad hästbog. Det serveras med en lättrökt, krispig, kolfylld buritanalök, smör och kumminbakat spetskalshjärta, en olja parfymerad med lipsticka, en karamelliserad roskofflök med smak av ansjovis, svedda lök, lameller, sorterad svartkål, bränd grädde, lökaska och råpicklad svamp. Ja, den här hästbiffen är då hängd i 24 dagar. Det är svenskt kött. Och vid tillagningen använder sig Filip av grisspäck och lite rapsolja och smör. När vi senast smakade på den var otroligt saftig och väl tillagad. Vi ser en liten lättrökt vitkålspuré. Och när den här tallriken kommer att bli klar så kan man tycka när man ser den att det ser ganska enkelt ut. Men det är oerhört mycket handarbete i uppläggningen, och det märker man ju inte bara i denna utan även hos de flesta andra deltävlande, att man lägger ner oerhört mycket energi och tid på just en så perfekt finish som möjligt. Tiden, Jonas? 7,5 minut. 7,5 minut kvar. Det man ser är ju att kockarna alltid lägger upp maten väldigt noggrant. Det är ingen som slevar upp den. Det har också blivit ett sätt på tävlingsmaten att man otroligt noggrant lägger alla ingredienserna på tallriken där de ska vara. Vi kommer även få se att vissa tävlande har huvudingrediensen vid sidan och tillbehören på tallriken, vilket då är en liten tvärtomservering som funkar alldeles utmärkt den också. Det är alltså någon av dessa 8 kockar som tävlar idag, eller möjligtvis Martin West som vann första semin, eller Marcus West eller Martin Brag. Det är någon av dessa som kommer bli den svenska mästaren i professionell matlagning 7 februari i Stockholm. Årets kock 2014. Ja. Yeah. Mm. Det är en hög spänning. Och man kan inte nog understryka hur avancerade och komplicerade dessa rätterna är. De är gjorda för att exakt passa de här 3 timmarna. Det är alltså så att de tävlande när de kommer hit på morgonen så får de inte ha någonting färdigt med sig. Förutom buljong. Fonder får de med sig färdiga. Allt annat ska fixas här på plats så att metodjuryn kontrollerar alla råvarorna som tas in i köket. Sen har då den tävlande 1 timme på sig i det kalla köket. Då får man skala och skära och snitta och fylla och hålla på. Och sen har man 2 timmar här ute i det varma. Och det innebär ju att rätten som man tävlar med måste funka på de här 3 timmarna. Och därför är de ju specialdesignade för att göra det. Hade man haft 5 timmar på sig så hade vi sett helt andra resultat givetvis. Så tiden avgör väldigt mycket vilka tekniker man kan använda då. Mm. I den stora finalen i Stockholm
Är det ett annat tävlingsupplägg? Då är det 14 tallrikar som ska produceras. Och 5 minuter kvar. Efter 3,5 timme så ska man alltså ställa 14 tallrikar i luckan. Och sen efter ytterligare då 2 timmar ska man ställa fram 14 nya tallrikar. Och de första 14 tallrikarna har varit de senare åren. Det förändras hela tiden. Men de senare åren har det varit en råvarukorg. Det vill säga att kocken som tävlar vet inte vad han ska tävla med. Utan det får han reda på morgonen. Och då har han en timme på sig att skriva recept. Och sen så 3,5 timmar innan maten ska vara färdig. Den andra rätten som serveras efter 5 timmar, den har man fått öva på i flera månader. Så då har man kunnat finslipa på detaljer. Mm. Vilket i sin tur innebär att den har betydligt högre svårighetsgrad, den rätten. Nu ser vi att Filip lägger i hästbiffen här i en väldigt, väldigt varm panna. För att få den sista härliga krispiga ytan på köttet. Och även få lite temperatur. Den är lågtempad köttbiten. Så att den är genomkörd redan. Tiden, Jonas. Tiden hemlig. 3,5 minuter kvar. Vi har här då köttet tillagas alltså till en innertemperatur av 48 grader. Och sen får det vila. Och då vilar det i späcket, men nu är det borttaget och nu bränner Filip på köttet ordentligt så får den fina ytan. Mm. Både med olja och med smör. Vi sa det tidigare, men kan säga det igen, att eleverna får alltså inte laga mat i något som helst avseende, utan det de hjälper till med i semifinalerna är handräckning, hålla ordning i köket och som vi nu ser här putsa tallrikar så det är snyggt och prydligt. Och anledningen till att det är så är att de tävlande har inte träffat sina elever tidigare, och skulle vi låta eleven laga mat så kan det bli lite obalans, för att vissa elever kanske då hade varit bättre matlagare än andra. För att få det så rättvist som möjligt så lagar alltså då inte eleven mat i dessa sammanhang. I finalen får man däremot då träffa sin elev betydligt tidigare och man kan snacka ihop sig och det blir en annan typ av hjälp. Mm. Nu ser ni då att 2 minuter kvar. Ni ser ju då att Philips garnityr har legat ett tag på tallriken och det är så. 10 minuter ungefär innan man är färdig med sin uppläggning så börjar man lägga, och det vet man givetvis också när man tävlar i den här typen av tävlingar att maten ska tåla en tidig uppläggning och det ska hålla fräschheten och spänsten. Nu trancherar då Filip köttet, lägger bitarna på lite papper där för att få bort överflödig köttsaft så att det blir rent och fint och en clean uppläggning på tallriken. Mm. Jag tycker vi hjälper Filip fram på traven med en varm applåd till honom också. En minut. Ser vi tydligt idag att Filip har enligt mig då lyckats betydligt bättre med köttet. Det var kanske något understekt senast. Nu ser det ut att vara helt perfekt. Och i en sån här tävlingsform så har man ju bara ett försök på sig. Man steker på sig kött till den temperatur man vill ha det. Köttet får vila. Sen när man trancherar så är det man serverar till juryn. Man har inte något att välja på då. Lägga på en liten härlig olja där. Lipsticka olja i det. Kan det vara mer på tallriken? Då drar jag mig tillbaks. Ursäkta.
även Filip då som övriga semifinalister har lagt upp sin mat i perfekt tid. Han avrundade precis då med lite härlig lipsticka olja. Och nu är tiden ute för Filip och tallrikarna går sakta men säkert till juryn och vi kommer få vår lilla tallrik här. Så. Det blir spännande och smaka på köttet nu, Rickard, tycker jag, med tanke på att det ser betydligt bättre stekt ut, tycker jag. Ja, det är en förra gången. Ja, det var lite understekt och då blev det lite segt. Lite segt, lite rå känsla på det. Ja. Den här ser ut att vara betydligt mer välbalanserad. Lite högre bit, lite mer kompakt finbit. Så. Lite mer kött. Här fick vi en liten sked. Ska vi se om vi kan få ut Filip. Mm. Sen kanske man undrar då om portionsstorlekarna i tävlingssammanhang. Det får inte vara för lite, men det ska definitivt inte vara som en traditionell huvudrätt, utan det, man vill gärna ha det lite mindre så det känns delikat och fint, för att man får ju ändå 10 poäng på presentationen och det ska kännas luftigt och fint så här. Ja. Så att man brukar lägga sig runt 100-120 gram kött, protein då, vad man nu har på. Har man en liten korv och en liten rulle så räknas det in också, så får man inte köttbiten vara för stor. Så att runt 60% protein. Men det är oerhört viktigt att man har den här balansen mellan kolhydrater, proteinet och grönsakerna, så att man får en bra blandning på det. Definitivt. Nu ska vi se om vi och får ut. Nu ser ni då att Filip uppe hos juryn och gör någonting. Oftast brukar det vara hälla på lite sås eller så, eller säger till juryn någonting. Äter på detta viset, det tycker jag är det bästa. Och det får alla tävlande göra. Mm. Och man får information om det innan att så det är tillåtet. Lite personlig touch kan ju vara en viktig del i det hela. Och kanske en möjlighet också att förklara den sista liksom detaljen i tanken kring rätten för juryn. Så. Ja. Och ja, så får de lite härliga, fina köttbestick. Och så får vi också lite sås, tror jag. Ja, det kommer ju Filip ner med alldeles strax. Om man tittar på juryn så ser man ju då hur noggrant de dissekerar. De kommer alltså plocka ser allting. Du behöver sås. Välkommen. Tackar. Känns det bra? Det känns bra. Jag tycker det kunde vara lite tuffare att gå ut lite senare. Ja, Anders, du började. Perfekt. Jag ska bara se om vi har en sås. Det känns lite grann som om att köttet blev en aning bättre den här gången. Ja, det kan jag nog lätt hålla med om. Okay. Nu är det ju stekt, inte kokt. Ja, precis. Om du får hålla det. Ja. Sådär. Där får du den igen. Tackar. Berätta om förra gången och denna gången. Vad skillnaderna? Denna gången mer stekyta på köttet, hårdare stekt, får lite mer karaktär på det utan att det blir så där mjäkigt som det kändes sist. Mm. Häst, trevligt, gott, väldigt trevligt kött. Vi sa ju det att vi anar kanske någonstans att du valde den råvaran för att det har varit ett häst, eller har hänt lite grann med häst. Ja, alltså, häst har ju varit omdiskuterat minst sagt. Ja. Men att, och jag tycker att man kan, så länge man vet vad man äter och inte säger att det är biff till exempel att servera en häst. Så, för hästkött är fantastiskt gott, bara man tillagar det rätt och det är magert fint kött. Vi finns ganska mycket av det. Ja. Billigt. Absolut. Det är inget fel på häst. Det är, nej, men det har ju varit snarare en fest. Snarare en fest, ja. Mm. Det har ju varit lite diskussion kring det. Och så är det klart att i tävlingssammanhang blir man ju lite så här fört förvånad. Men sen så tänker man ju att om en tävlande då vågar tävla med det så vet ju den personen vad man äter in på. Och att råvaran är stabil och säker råvara. Vad har du fått tag på hästbiffen? Hästen är från Sörmland faktiskt.
Jag var det faktiskt en kamp att hitta bra häst, eftersom man djur, som ko kan man dela in olika raser och sånt. Häst, det är häst. Det är, och även fast vilken stor den är och vilken ålder det är på det. Så det var mycket testa fram och tillbaka. Hängt djur i köttkyl, kollat, stycka av för ben, täckt metall. Fram och tillbaka för att få det här bra. Men jag tyckte den här, det var väl det toppkvalitet man kan nå, tror jag. Jag tycker den här biten du presenterar idag är ju betydligt bättre än den på senaste semin då. Tack. Känns mer köttig, tuggig. Ytan är mycket bättre. Smaken är till och med kraftigare. Kombinationen, det är en bra häftig rätt. Bättre, definitivt bättre. Kul, ja. Kul, bra. Vi är man ska nå. Vi är nöjda och nu hoppas vi att juryn blir väldigt nöjda också med det. Och, tusen tack. Tusen och tack. Du får vänta lite grann nu till klockan 4. Bra jobbat. Tack så jättemycket. Tack. Applåd för Filip. Sorry.